en öliga spännande final som tid att ända tappte. Men till tänker vi alla tøyna. Vad var det som manglar ju hitta sista i den? Det var bara sett en net straffen då men det är helt för han och kunna att han sväck mål men det var marginalen där. Ja, det här var ju tradition för att stable men Jackson är inte där. Nej. Ja. Så säger det alla för mamma där på. Det är bara rev hamrande käl. Är det särskilt kält att hämta nästan någon? Ja, det är det. Jo, det är det. Men tider kom rättligen väl vi i kappen det var inte så väl för börja vi men det var spalt det upp. Hade gav vanrum att kappa nästan där. Ja, det har gjort. Vi var in där och tror 100% på att vi kunde vinna listan där och men så där skulle det svära och det gör vi. Vi bara komma till nästa år. Nästa kom fram något så näg vi ta tulju satt hålla sig men det klarar att komma åter men blev det för tungt att hänga oj alla tøyna eller så. Ja, man hänger alla hjärtan då och Jemba Young like så på där mål och så är de alla hjärtan då. Det har sluter öjlan näck på spelarna och det här var där en större bredd än vad vi det var där kunde skifta Mario ut så. Ja, det där var haft några skej Andreas vi har någon. Ja, då är öjlan näck. Man blir helt all saljan näck men Mauro Germans där jag har gjort Dyson point där och om högknischer vi så kan man inte lägga sig ner och se om man tappar där. Det visste vi så det har tappat en mål. Ja, för den neutrala Oscar var det väldigt spännande. Men till början väl och höll nästan attan för större part för hålla igen. Ja, vi började öla väl och var öla nöjd vid avslutningen. Men så visste vi slösa en liten låt och där blev vi straffade för bena vägen. Och det är så lätt som man spelar i sån nivån här på. Man kan inte röra fel för allt och några fel. Och det visste vi gjorde till en låt och där blev vi straffade för. Det var inte som att nästa var nägmar tentrare en tid i sätten i höga börja ju ta kom från vi en 5 mål men alluga kom till 3 efter. Men blev det alluga för tungt att hänga att ränna attan alla tøyna? Nej, jag vet inte om det nej alltså det som du säger Jan jag vet det var för onöver också löter och blir straffade för det men vi så tar vi också alla samman gör det utskiftningar och så fick det fungera åter och så kom det första väl in det natt vi måste komma fram men det var bara lugga vi men det blev bara chess för Kintlerarnas att utpräga stable och till att vunnit tror jag det sen finalen det var ju men det där jackta alltså inte var det sälja surt att de hade nästan någon. Nej, det hade inte alltså nästan det visst förtjänt. Det här var näkva halka spelare så det om det var SJU vill vi efter vi lyckas matcha. Så allt sörsta vinna tapparna final och om det nu nästan helt nästan funtlig med helt näkva gå spelare så att tappa man time mot det hade inte snacks kommit.